Om 30 sekunders skylten. Här är grön lampan, men tar starten. Är det Väktran med Ekstrand som tar starten? Jajamän. På andra plats har vi startnummer 34. Och det är Peter Lindbom. Den på tredje plats. Se vem det är. På tredje plats har vi nummer 23. Och det är Per-Olof Olsson. Sen är det nummer 25, Mattias Johansson. Sen nummer 24, Oskar Bengtsson. Vi har nummer 9, 19, Jan Nilsson. Klubban i ledning, Mattias Ekstrand. Liten felsladd där, andra plats. Läcken har lite grenrödsbackningen låter som. 34. Peter Lindbom. 23. Per-Olof Olsson. Sen på fjärde plats så var det Mattias Johansson. Femte plats Jan Nilsson. Och sen på sjätte plats Oskar Bengtsson i 745. Inga riktiga intensiva fighter i detta hitet. Kurvan i ledningen, Mattias Ekstrand. Skjuter Peter Lindbom. 23. Per-Olof Olsson, Mattias Johansson. Och Jan Nilsson. På sjätte plats, nummer 24, Oskar Bengtsson. Inte långt ifrån att bli varvad nu över resterande gänget. Han släpper ut på sidan, släpper förbi dem. Bra gjort. Simon, flytta på dig. Grattis. Mattias Ekstrand, hejstegen. Andra plats. Peter Lindbom. Vi går och kollar. Nummer 23. Per-Olof Olsson. 25. Mattias Johansson. Det är Jan